Storjournalen, vad roligt. Hej och välkommen till Skogsjournalen nummer 1 år 2001. Inslagen den här gången kommer att handla om röjning, rotröta, miljöoljor, certifiering och GPS. Du bestämmer som vanligt själv i vilken ordning du vill se inslagen. Klicka bara i rutan här intill. Ja, så här kanske Skogsjournalen kommer att se ut i framtiden. Den kommer till dig på en CD-skiva. Du ser den när du själv vill, i din egen dator, och du bestämmer själv vilka inslag du vill se. Det här är ett exempel på den nya informationstekniken som det pratas så mycket om idag. Informationsteknik, IT, är temat på denna Skogsjournal. Första inslaget handlar om internet. Detta nätverk av nätverk över hela jorden. Häng med ut och surfa, som det heter på modernt IT-språk. Välkomna till internet. Nätverket som redan idag täcker in kanske 30 miljoner datorer över hela världen. Det vi ser på bilden är kanske världens mest kända internetadress. Kaffebryggaren i King's College, Cambridge i England. Det här är en videobild som uppdateras varje minut. Bilden lagras in på en hårddisk på en dator. Via internet kan man ringa upp denna dator från vilken annan dator som helst i världen och se hur mycket kaffe som finns kvar i bryggaren. Den här bilden är en bra illustration till internet idag. Det är mycket akademiskt. Allt är inte på allvar. Men samtidigt visar den på möjligheterna med internet. Att sprida information sekundsnabbt över hela världen. För närvarande byggs det upp allt fler seriösa databaser i internet. Här har vi kopplat upp en skoglig så kallad hemsida. Just den här sidan finns i Finland. Här finns hänvisningar till olika forskningsinstitut i världen. Olika publikationer, skogliga adresser, en internationell skoglig datumbank. All text som är blå är länkad. När man klickar i en blå text slussas man automatiskt vidare till nästa dator, som kan ligga i Finland, eller Sverige, eller kanske Kalifornien. Och sen får man nya länkar som ger ytterligare information, och så vidare, och så vidare. Man surfar på internet. Skogforsk har börjat arbeta med en egen hemsida. Här finns information om Skogforsk, adresser, projekt med mera. Valfritt på svenska eller engelska. Det finns flera olika sätt att söka information på internet. Man kan helt enkelt skriva in det ord man är intresserad av. Här är vi på jakt efter information om GPS, satellitnavigering. Datorn tänker en stund, söker bland olika databaser runt världen och efter en kort stund har vi fått fram fler än 400 adresser med GPS-information. En sista viktig användning av internet är att skicka brev mellan datorer. Det är här som den berömda kanelbullen kommer in, eller snabel A. Bullen ingår i en så kallad e-mail-adress och ska läsas som at, engelska vid. Per Andersson, vid Mapinfo, SE. SE står för Sverige. Adressen ska alltså läsas Per Andersson vid Mapinfo i Sverige. Svårare var det inte. För att utnyttja tjänsterna på internet krävs att man ansluter sig hos någon av de operatörer som finns på marknaden. Till exempel Nätverk C, Telia eller Tele 2. För att få tillgång till internet från en persondator krävs ett modem, ett telefonabonnemang och programvara som i de flesta fall kan hämtas gratis över nätet. För att ansluta ett nätverk krävs bland annat en anslutningsväxel. Enklaste anslutning av en enskild persondator kostar cirka 500 kronor i engångsavgift och ett par hundra kronor per månad. Internet är verkligen ett genialiskt sätt att överföra information mellan datorer världen över. Här kommer ett exempel på hur internet kan användas i skogen. Om några år kanske Skogforsk inte längre skickar ut publikationer med posten.
Istället kan intressenterna hämta hem dem med internet, direkt till sina egna datorer. Söka sig fram bland publikationer inom skilda ämnesområden. Och skriva ut intressanta sidor direkt på sin egen skrivare. Det här spar tid och pengar eftersom man slipper skicka tunga trycksaker kors och tvärs över landet. IT kan också användas för att styra virkesflödet. Timmer på gång är ett IT-projekt som Skogforsk driver tillsammans med Graninge och Telia Mobitel. Mobil datakommunikation är ett av hjälpmedlen i detta system som kan spara många hundra miljoner kronor åt svensk skogsbruk varje år. I skogsbruket har man nyligen introducerat ett nytt samordningssystem för att erhålla en effektivare samverkan mellan skog och såg. Genom att sända information trådlöst till och från skördarna skapas helt nya möjligheter för styrning, uppföljning och ändamålsanpassning av timmerproduktionen. På Graninge skog och trä i Bollstabruk är systemet i full gång. Inge Fredriksson är försäljningschef där och verksam i projektet Timmer på gång. Fredriksson? Hallå Karel! Just nu så har vi ganska specifika längdkrav från de tyska kunderna. Och det är ju i första hand de stora hyvelverken nere i Tyskland. Graninges viktigaste marknad finns på kontinenten. Man jobbar nära kunderna med egna representanter i bland annat Holland, Tyskland och England. Hur går det då till när kunderna beställer virke? Susanne Engstedt, marknadsingenjör på Graninge, vet mer om hur denna process går till. När jag får indikationer då från Inge, utifrån marknaden också, alltså från försäljningen, att kunderna vill ha andra längder, nya längder, förändrade spesar helt enkelt, så tittar jag på vad det är vi får in idag. Och sen så gör jag en beställning utifrån det till skogen, hur jag vill förändra längdspesen. Och de skickar sedan vidare det till skördarna, en ny prislista. Prislistorna skapas i ordinarie program, till exempel Logman eller Daptbas. Med hjälp av programmet Sändskog skickas sedan en aktuell prislista till en eller flera skördare. Vad tycker du arbetsledarna om att prislistorna skickas direkt till skördarna? Ja, det här att skicka prislistorna direkt till skördan tror vi säkert kan vara bra. Men bekymret kan vara att vi inte får reda på vad som skickas och om det var förändringarna ligger någonstans. Efter varje arbetspass sänds den dagliga produktionsrapporten till kontoret. Skördarförarna Ulf Eriksson och Torbjörn Gabrielsson vet hur det går till. Ja, går in på kassettmenyn i DAPTen och jag plockar fram produktion där då, så förs det över till hasken. Och sen så är det bara sända iväg då, när det är klart. Sen om jag då vill göra en uppföljning på det och titta på resultatet, så kan jag ju stort sett gå in då. Om de lägger in prislistan på morgon så kan jag gå in samma dag på kvällen och titta då när de kör in sin produktion, hur ser det ut nu va? Med några få knapptryckningar väljer man vad som ska följas upp. Till exempel ett visst distrikt mot en viss leveransplats. För sågverkets del innebär projektets timmer på gång oerhörda effektivitetsvinster. Varför har Graninge skog och trä satsat på den här tekniken? Ja, jag skulle vilja peka på två saker. Va? Det ena är ju kanske det föga unika att vi tror att vi ska tjäna pengar på det här. Och det andra, det rör ju sådana frågor som har att göra med organisation och information. Och övrigt organisatoriskt så tror jag att det kommer att ge oss på sikt mycket att vi flyttar och skördar förarna så att säga närmare marknaden. Man vet lite grann mer varför man gör saker. Och tack vare det tror vi också att vi på sikt kan höja kvaliteten på våra produkter. Hur ser då framtiden ut för den här sortens teknik i skogsbruket? Bertil Lidén är projektledare för projektet Timmer på gång. Ja, i Sverige har vi ju fördelen att ha ett rikstäckande nät för mobil datakommunikation. Och i och med att vi då kan skicka information till och från skördar i skogen, så kan vi redan från början göra skräddarsydda timmerstockar för olika sågverk och olika kunder. Och det kommer att vara viktigt för vår konkurrenskraft då mot andra länder som jobbar på andra sätt, till exempel Ryssland om några år. Idag finns det alltså teknik som kan förbättra kommunikationen mellan skog, såg och marknad.
Med dagsfärsk information om timret öppnas det helt nya möjligheter att styra produktionen och därmed kunna tillfredsställa dagens och morgondagens kvalitetsmedvetna kunder. IT kan också användas för fortbildning på distans. Speciellt i skogsbruket där det ofta är långa avstånd mellan människor. Man slipper dyra resor och meningslösa restider. Häng med på distanskurs i naturvårdsbiologi från Bispgården. Hallå Hällefors, hallå! Ja, Evert från Hällefors är här. Bra, då är alla samlade. Idag hade jag tänkt vi skulle tala om några signalarter bland mossorna. Den nya IT-tekniken ger möjlighet till effektiv fortbildning på distans. Läraren undervisar direkt från sin dator. Denna är kopplad till elevernas dator med en vanlig telefonledning. Bilder och text kan sändas utan fördröjning och läraren kan samtidigt prata med eleven via en högtalartelefon. Eleverna kan också när som helst få sina frågor besvarade. Ja, det är Evert från Hällefors här. Vart sitter de där taggarna någonstans? Här har ni då tänderna. Ni ser pilen. Observera att de här tänderna är enkla. På Bispgården har man under flera år bedrivit distansutbildning. Bäst resultat når man om man förbereder kursen noga och lägger in ett stort antal bilder i datorn. Diabilder, vanliga bilder, föremål, ja allt kan visas via datorn. Är det här bara en teknisk lekstuga? Eller är det morgondagens utbildning vi ser? Det är ju i högsta grad en verklighet. Vi har ju själva sysslat med det här nu i snart 2 år. Och naturvårdspsykologi, det är ingen skillnad på den kursen jämfört med många andra kurser. Det är tillämpbart på inom alla områden. Kommer all utbildning ske så här imorgon? Mer eller mindre. Tekniken kommer att utnyttjas, helt klart. Eftersom jag tror ju att i framtiden kommer varje människa att nästan ha tillgång till dator på ett eller annat sätt. Och tekniken kommer att vara en vardaglig företeelse. Varje enskild människa kan ta kontakt med någon annan via dator och då är bildkommunikation, all det här med multimedia en självklarhet. På Bispgården finns även en annan möjlighet för utbildning på distans. En tv-studio för videokonferens. Dags för kurs i vinterekologi. Kan du utveckla det där lite grann? Du pratar om mindre antal djur och så vidare, men vad finns det för andra möjligheter? Ja, det är väl i stort sett de två orsakerna att snötäcket... Här pågår en distanskurs i vinterekologi. Läraren sitter hemma hos sig i Bispgården, eleverna i Svenstavik och kanske på flera andra platser i Sverige. Ljud och bild går från Bispgården över telenätet till mottagarna. Bilderna är lite ryckiga. Det är inte äkta tv-kvalitet. Då hade det behövts kanske 2000 parallella telefonlinjer. Här sker allt på en enda så kallad ISDN-ledning. Videokonferensanläggningar finns nu på många ställen i Sverige. De går att hyra för den som vill prova på att arbeta med kurser och konferenser på distans. Kameran sitter ovanpå tvn och tekniken är enkel att sköta. Man styr kameran via en kontrollpanel. Ja, med hjälp av den här manöverpanelen dirigerar jag kamerans rörelser. Jag kan dirigera den så att jag själv kommer in i bild här. Jag kan manövrera även kameran i motsatta änden. Och jag kan till exempel zooma ut. Totalt har jag förinställda lägen så jag kan redigera under sändning 4 helt olika lägen. Vi manövrerar in manöverpanelen igen. Förinställt läge. Och
och jag själv i bild. Hej. Det här var två exempel på hur IT kan användas för fortbildning. IT kan också ge mer direkt hjälp ute i skogen. Expertsystem och kunskapssystem är heta saker i många branscher. Så här kan det se ut när skördarna går sönder i morgondagens skogsbruk. Vad är det nu då? För hög temperatur i skördaraggregatets hydraulsystem. Det brukar vara krångligt. Men i framtiden kanske man inte ringer service. Istället går föraren in i ett så kallat kunskapssystem i sin kojdator. Skogforsk har tagit fram ett exempel på ett sådant system för engreppsskördaraggregatet TimberJack 762B. I datorn finns ritningar och bilder, ja till och med videofilmer om aggregatet. Dessutom finns ett program med expertkunskap för felsökning. Programmet arbetar logiskt och stegvis, ungefär som en riktig mänsklig expert. Föraren knappar in sitt problem. Programmet guidar honom sedan steg för steg genom ett felsökningsschema. Det kan till exempel handla om att kolla hydrauloljetrycket i ventil 21. Samtidigt visar då datorn var ventilen sitter, i ett foto och på en ritning. Föraren mäter upp trycket och programmet jämför med rekommenderade värden och visar vilken ventil som bör kollas därefter. Sökschemat är inte fast utan beroende av de uppmätta värdena. Det är inte osannolikt att all dokumentation i framtiden ligger på dator. Instruktionsbok, reservdelskatalog, verkstadshandbok och felsökning. Ja, kanske till och med automatisk beställning av reservdelar. Ja, just det, så är det nog. Okej, nu vet jag. Expertsystem kommer nu starkt i många branscher. Det är ett sätt att sprida kvalificerad kunskap i en decentraliserad organisation. Det är alltså något som passar bra in i framtidens skogsbruk. Skogforsk arbetar vidare med kunskapssystem. Nästa steg är att ta fram ett grönt exempel inom skogsskötsel eller naturvård. Ja, det här var ett exempel på kunskapssystem. Nu ska vi se ett annat. Hur man väljer rätt tallproveniens i Norrland. Tidigare har detta varit en hel vetenskap och det är det kanske fortfarande. Men nu finns vetenskapen samlad i ett enkelt kalkylark. Följ med upp på ett kargt och blåsigt hygge norr om Umeå. Det är viktigt att välja rätt material när man planterar tall i Norrland. Tall med allt för sydligt ursprung är inte tillräckligt härdig. Många plantor dör. Allt för nordlig tall får å andra sidan onödigt låg tillväxt. Det har tidigare varit svårt att räkna ut förflyttningseffekterna och jämföra olika material med varandra. Därför utvecklar Skogforsk nu ett hjälpmedel för val av odlingsmaterial. Man utgår från odlingslokalen. I ett kalkylprogram knappar man in hyggets breddgrad och höjd över havet. Programmet räknar sedan automatiskt ut överlevnad och tillväxt för olika tallproveniser. Från 4 breddgrader norrifrån till 1 breddgrad söderifrån. Bästa proveniens får man fram med hjälp av ett index. Programmet räknar samtidigt ut överlevnad och tillväxt för förädlad tall, det vill säga avkommor från de norrländska tallfröplantagerna. Och med hjälp av index kan man jämföra bästa plantage med bästa proveniens. Ja, det här var en utflykt till den nya sköna IT-värld som står för dörren. Vi har sett hur IT kan förändra vardagen i skogen med bland annat effektivare styrning av virkesflödet, effektivare fortbildning på distans och nya distributionsformer för film och publikationer. Vi har sett exempel på kunskapssystem, felsökning av engreppsskördar, aggregat och proveniensval. Vi har surfat på internet och detta var bara början. För i IT-världen är det bara fantasin som sätter gränserna. Ett slitet uttryck, men ovanligt sant.